Sådär, nu sitter vi i Mickes bil här med Foppa och Micke. Vi ska börja rulla till Dalarna. Vi ska åka och hämta Alex för att se om han är klar. Han är så jäkla snabb när man ska åka till ställen, som jag märkt när vi ska åka till Sundsvall innan. Så vi åker till honom och tjatar igång honom så han kommer iväg någon gång. Sen ska vi hämta David också. Och sen bär det av, såhär. Så nu har vi kommit fram till Mora och jag ställer groggen på taket. Micke spelar bas och sen ramlar han ner. Kolla här. We have a casualty. Helt rätt. Ja, för fan. Först när vi gör åkermacken. Vi rullar upp i bilen. Tjena! Hej! Tjena! Hej! Tomgången är lite hög. Ja, jag hör det. Tjena! Ja, jag provar skruva ner skruven. Men du ryker ju fram, du curlar ju nästan i alla fall. Ja, det var ju så jävligt. Jag ställde min grogg med att du är full på Mickes tak. Och stod han och spelade musik och så bara helt plötsligt ramlade det av. Vinge på epan. Satan i gatan. Förutom att Alex spelar grogg som mina kallar dygnsur. Glant. Har du inte gått ner nu bara? Nej. Nu har vi i alla fall varit och lämnat våra grejer där vi ska sova. Så nu ska vi ut och ströga, tror jag. Eller? Både. Vad ska vi göra nu? Ströga. Nu blir det strög. Ja. Kolla vilken fin hatt Både fick. 2017 års modell. Nice. Ja, lite bas där du. Får väl hoppa i den sätten. Ja. Silvora. Jävlar, ja. Jävligt. Det blir jag med på en sån här framvlogg nu. Ja, för fan. Tja, grabbar. Tja. Börjar lukta lite spola här nu, så jag vet inte. Jaha. Men vill ha lite. Vänta. Ja, för fan, kör lite. Vänta, hoppa in. Hoppa ut. Ja. Håller du i den där? Så stänger dörren där bara. Så åker vi fram någon meter bara. Sådär, nu ska du få en riktig del. Jag har dock inte hunnit gjort någon dörrsida. Nej. Skriva 6-10 tummare. Så. Oh, jävlar.
Är det så? Fan vad det spelar högt alltså. Det är fortfarande långt ifrån högt det här. Öronen var bultade. Lugn, jag är typ bara spänt fast lite tillfället med någon spännband och grejer bak. Ja, det var jag också. Ja, men det är ju du det. Ja. Ja, det spelar bara riktigt nice. Ja, men det är gött. Tack så mycket. Tack själv. De har respekt för dig, Sanna. Respekt för dig. Micke fick ta dalmaten att bli. Här är Stoffes limo. Fy fan. Du, ibland kan bilen... Här är fan det rakaste taket jag sett på 3 år alltså. Skulle jag gå ut och köra det på isen? Va? Skulle jag gå iväg och pissa och så... Nu får du visa limon här, Stoffe. Ja, det är bara kika in här. Det här kan jag hitta. Och fy fan vad främt. Det kan jag inte direkt säga. Jo då. Det går nog att dricka grogg. Ja, det tror jag. Jag borde säga dricka öl, du dricker inte ens. Vad är det som är kvar att fixa då? Jag vill upp med lådan och dra elen till motorn. Ja, men det går ju fort. Då ska jag slipa ner dem, förhoppningsvis, om jag orkar. Han har mycket förhoppningar den här. Det är ju bara aldrig på jävla tal. Jag skulle sälja D24 också, prenumerera. Titta här! Här! Yeah, sen är det redig bank då. Ja, nu, har du bank, nu får du ju banka ut han igen inifrån. Håll i då. Ja, nu blir han fin igen. Det går. Dagens sanning. Det är bra. Det är ett litet badkar här nu. Nej David, nej, förstör jag inte badkaret. Åker på! Nu drar vi igång filmen här. Så här brukar jag göra när jag har slutat filmen. Nu lägger man kameran så här. Det är bara stormen ansiktet på dem. Nu kommer polisen. Vad? Men de kan inte rulla med den här. Det är som du. Lägg av bilen så är det borta. Lägg av bilen. Också. Men det är inte tomgångskörning om man ligger på 2500 varv. Nej, inte. Där är snuten. I alla fall.
Ja, men det var nog smart. Fega ut. Och kolla, nu är han igång. Nu är han igång. Åh oh, nej, han krockar. Han krockar. Ah. Det är en grabb på cykeln där borta. Att han har kört rattfull på cykeln. Köra rattfull på cykeln, det är ju det är brott det också faktiskt. Ja, det är det ju. Jag tror det är brott. Ja, det är ju brott. Det är rattfylleri. Ringer polisen. Ska vi gå och säga till polisen då? Jag får bara, han är ju full där borta. Jag kör bort, säg hjälp alltså, jag skojar inte. Jag har ett problem, bilen går inte att stänga av. De har dragit nyckeln och allting. Va? Kan ni inte stänga av? Nej, kolla! Lina, håll in här. Skulle de gå och snacka med farbror? Jag vill gå dit då. Jag vågar inte. Nu ska den eftertända också, då måste du kolla. Han dog. Nej, vi har inte riktigt tänkt det. Vi har sett att han håller på rantål och sådär. Är det bara en polis? Det har jag ingen aning om. Jag känner ingenting. Jag känner typ 2-3 personer. Väntar på våran skjuts. Gör så! Och kom bara en polis i polisbilen här uppe. Nej, det är fler polisbilar där nere som åker. Aha, två stycken nu. Och ska han... Jaha, det vet jag inte. Ja, vi håller på. Plocka cykelgrabben liksom. Ja, jag ser till honom. Jag ska kolla upp det här då. Va? Så jävla blir det bättre. Nej, jag hoppas att kolla upp det här. Vad sa han om bilen? Han ställer upp honom på stödet. Jävlar vad nyckeln han blev nu då. Nu kan jag ju stå rakt. Jag kommer inte sätta mig att köra. Han är helt dyngd rakt i cykeln. Då sökte han bort på cykeln. Vad är det? Grabbar. Men så här är det, Tomas körning får ni försöka hålla. Så ni får stänga av den där blåa bilen också. Ja. Och sen, jag säger inte att ni har gjort det, men jag antar också att det är så att ni håller på att sladda runt det. Jag förstår att det är roligt när ni är ung och sådär. Men tänk vilka följder det kan få ut ändå. Ja. Jag säger det så jag har sagt det. Det är folk som ringer in och tycker att ni beter er jävligt illa. Tänk på det. Ja. Ha en trevlig kväll nu. Tack så samma. Hej hej. Fan, det är trevligt ändå. Var det någon som har ringt in på den här korta tiden? Jävla snabbare om. Ja. Det är ingen som bor här. Det bor folk där i och sig. Ja, det är en lägenhet där jag bor. Åh, den sitter där. Kom igen! Ligga på varsågod. Jag bara... Vad ska han göra med lite 15? Bra bil, Bonde! Va? Bra bil! Ja. Jag ordnar sig. Var tar du nyckeln då? Jag sitter här, men det hjälper inte. Ska fan ta ur nyckeln vill gå ur bilen så att den är avstängd. Åh, fy fan. Och låsa. Fan, vad smart! Det var en längre. Var har varit? Ska de inte ta det? Ska de ta det? Ja, fan är det nu då? Det är jättebra. De hade polisen bakom. Ja, men det var en lite så här elgrej sen. Du skulle försöka vända lite smidigt i en runda. Ja, men de kom ju runt och svängde in här ju. Nej, så kommer väl en annan patrull och då blir det väl ombesiktningen. Ja. Det är poliser över hela Mora nu. Det är Vasaloppet. Ja. Ja, det var tre stycken. Lämna bilen tills imorgon och åka ut på dagen. Jag kan dricka imorgon, det spelar ingen roll. Kent är inte hemma. Men då får vi hem till honom. Han är i Nusnäs. Ja, men det är öppet. Han är i Nusnäs. Det är fortfarande öppet. Vet du hur mycket jag finns när jag passar det där? Nej, inte när han är i Nusnäs.
Det är bara att sätta fötterna där. Värm dig på motorn, den är ganska varm. Ja, eller hur? Hur ska jag få fötterna där? Men om händerna... Alltså. Kaos på Statoil i Mora. Eller Circle K, som det nu heter. Ja, jo, de ändrade väl idag, hörde jag. Ja. Både vann en vattenflaska och Stoffe vann en gratis bilfest. Fan vad nice. Tåg vi till ditt garage och orsan eller det. Men... Bra idé. Om någon står här... Jag kör du och jag står här och håller. Två, vi ska hoppa över bilen. Ja. Nelly! Vi står där fram, ska ni hoppa? Upp upp dörren, ställ dig där och hoppa. Hon också. Du jävlar. Rita bil. Du ska bara stå och hoppa. Ska hoppa med dem. Tack. Hoppa nu då! 1, 2, 3! Ja, det gör ingenting! Det är inget bättre! Hoppa! Det är inget bra! Ska vi visa mig? Ja, ska vi visa mig? Ja, kom! Nu får ni lösa! Ja, det går ju lite halvt där. Men nu kommer Foppa till undsättning. Kom igen, Foppa! Jag ska hoppa över bilen. Jag är bättre på att stå, jag lyfter fram. Jag saktar på den, nu ska jag trycka på foten. Jag ska hoppa. Kolla inte, kolla inte! Så Max hade stängt för 5 minuter sedan, men vi kom in på något sätt ändå. Så vi går därifrån och nu är vi på korvtäcksfärd. Vi håller på att leta efter någonstans där man kan köpa en korv eller någonting. Där borta ligger en OK. Fast där är släkt. Vi är på vägen in till Mora centrum tydligen. Inte den här med nästa till höger. Nej, det var Danne som hickade. Nu är Epan. Och höger in här framme. Så kommer vi in i själva centrum så att säga. Kanske finns något. Eller kanske tvek. Höger. Jag tror fan det kan finnas där borta vid skidgrejerna. Du får inte köra in här. Jo, nej. Man kör om man har gånghast. Ja, men om du läser skylten. Kan du läsa skylten? Jag ser inte skylten. Nej, men ni står inte. Gångfartsområde här. Ni står inte jävla bra här. Ja. Vi kör nästa höger då. Vad ska du göra nu då? Jag ska tänka. Jaha. Då måste bara köra upp här. Nej, han ska börja med att inte stå i vägen. Men bra. Vill du få en bättre? Ja, vi går upp och kollar. Åh, oh, spännande. Micke, här har du din jävla mat. Micke, låt efter dig. Vad är det här för Vasaloppe? Det har fan gått till konken. Det var det jag ville se egentligen. Volvo. Här, Volvo på Vasaloppe. Ja, vinka då. Peka finger. Heja, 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 heja. Kom och sen ser man David på milskidingen. Två mål i handen bara helt så här bara. Det blyger bra. Alla har ihoptejpade monster. Kolla en droska. Micke vill du vara lika häst. En droska. Kolla. Det är alla fan hjulsidor och allting. Kolla på den på Volvo. Ja. Har en plåtfälja på droskan. Med biltema hjulsidor. Fy fan vad fränt alltså. Kolla om den rullar. Den rullar ju för fan. Inte sönderrostad än där. Ja, det borde ju Donken också. Det går lite sådär för oss att hitta någonting att käka faktiskt. Och det är jävligt kallt. Jag glömde jackan hemma i Stockholm. Ska vi se Stockholms jävla maskor här alltså. Får se. Och det verkar ju lite dubbel. Skåne. Och så din halvklara bumpit. Tror jag gillar smör eller? Micke, var du kommer att ta till mackan eller? Dra ballen i gruset för mycket smör. Du glömmer din pizza då. Är den någon varm eller? Ja. Tror jag inte på. Ska du ha ost också? Ja, det ska. Hur mycket ost ska du ha? Ska du ha hela paketet? Vi tar en. Vad är det? Fast här, här var det. Nu kör du 5. Fast här var det fan 2. Roligt. Det är lyx det. Smaka.
Du glömde den stora klickan. Fan, var inte gott det där. Vad håller du på med, Alex? Jag pumpar. Nej, han försöker rädda madrassen. Han måste dö. Det måste vara lightning. Kom igen nu. Det är inte mycket kvar. Du måste ju blåsa också. Mun-mun-metoden, Alex. Nej, den behöver inte det. Det är så. Den kommer ju fan dö annars. Nej, det är lugnt. Man har anorexia bara. Ska vi inte göra med foten egentligen? Nej. Jag såg sådana här. Jag får spärra flicka på sängen. Vad är du redan gjort klart? Det är vånligt. Jag orkar inte. Det är vånligt. David, gå och lägg dig. David, okay. Kan inte göra fläckar i någon annans fläck. Nej, det var fläckar på sängen. Men håll käften på dig, gå och lägg dig. Lägg dig på golvet då. Det var fläckar på sängen. Kjöl av. Ja, kjöl av. Det var fläckar på sängen. Du skulle ha tänkt, du får inte komma så våldsamt, David. Det var fläckar på sängen för det hände detta. Jag vet inte. Har du hållit dig så länge? Det var gick inte längre. Det var en jävla kanon. Jag sov. Du är pigg igen. Jag äter en stänkare. Det är Daniel som håller på att filma med allting man gör. Ja. Ja, nej, allvarligt. Då är det bäst att inte nu är här. 10 minuter. Tur att det inte är allvarligt. Jag är så jäkla trött. Alltså. Mm, hallå. Jag skojar, det var inga fläckar. Ja, men gå och lägg dig då. Ja. Bra är det. Jag skojar inte alls. Alltså, jag kommer aldrig komma in hit och säga det. Kom igen nu, du håller för fan på att dö! Jag brukar uppskatta också att ha en 90-säng i alla fall, men vad fan är inte det där? 45. 50. Det är det där du sover på, du ser vi får. Den här är fan bredare än soffkudden du ligger på. Äsch, soffkudde? Tror jag ligger på en kudde? Jag drar ballen i gruset. Sack mig. Hur går det för dig, Alex? Jag håller på. En klar. Jag vet inte hur. Håll hur det är för Alex, det var ju. It's lost. It's lost forever. Nej, jag har aldrig förlorat. Alex är aldrig gjort. Det är ju inte så kallt. Det är faktiskt 32 som... Ja. Jag tänker inte rädda dem alltså. Jag har så jävla ont i ryggen. Fucking helvete. Ja, vi ska i alla fall sova nu. Så vi ses imorgon. Jag hoppas att ni gillade den här videon. Ge fan i min kamera, Micke. Oj. Idag funkar den ju utan problem. De hade ju skithög tomgång på 240 igår. Det var något elfel. Och så kunde de inte stänga av bilen heller. Tändningen var på även fast man hade nyckeln i handen så här liksom. Men sen kopplade den ur stereon. Och då funkar. Och nu har de kopplat in stereon igen och nu funkar den igen. Så får se hur länge den håller. Ja, jag hoppas på det bästa. Ja. Och sen vi fortsätter så det blir en lång vlogg också, så allting fortsätter nu från igår. Så ja, vi kör på vi. Köla då. Det är bra grejer. Ja. Han skrattar, men jag tror inte han är så jävla nöjd. Han sitter och luktar på sin bonde. Han blev ju inte svart.
Mer! Det är någon god fläkt då? Nej. Den är närmare. Det var mycket svart. Tjena fan! Halloj! Hur är läget idag då? Nu har jag bytt slutsteg. Va? Nu har jag bytt slutsteg. Nice, ja. Då kan vi spela. Vill du se hur jävla snyggt baslådan sitter fast? Ja. Det är inte så jävla fint. Ni gjorde en snabb lösning för det studsar ju så jävla mycket. Ja. Här har vi grejer. Var det bultande, Rickard? Nej, behöver man inte. Sitter bra sådär. Fy fan. Yes. Gött, gött. Hur gjorde du steg i som månad då? Det ligger här. Var det bränt på dig? Nej, det tror jag. Det är gas ju. Ja, det är 500 watt på det här. Det är 2000 watt på det där. Ja, det spelade lite bättre än sist. Ja, lite. Fast det ska bli med Ground Zero IW. 12 tummare, 1000 watt styck sen. Oj, det sitter löst där. Säg någonting som inte sitter löst. Hallå? Ja, det är det som låter inte. Det ska ju skrapa lite. Du, vad fan är det som låter? Typ sådär här lät det. Lagt sig lika. Käften. Jag skulle skoja med honom om han skaffat sig precis en automat. Ja. Så lägger jag in neutralen. Det är 80. Och hon slänger i backen i 80. Tvärnås i hjulen. Vi snurrar runt och smäller ner arslet i diket. Han har bild på hur arslet såg ut. Det var fast skrot där. Fast Kent har ju lagat den där bilen nu. Ja, han har ju bytt ut hela bakgrunden. Och inte fick jag högtalarna som satt i den heller. Vart bara skrot av bilen. Nej, men man kan väl fan sätta dem i hatthyllan. Vad fan, jag flög upp i taket och med en sån där bula i taket. Alla har klarat sig förutom Josh, han flög upp i taket. Doris fick också ont i ryggen. Ja, men vi överlevde alla barn. Klockan var typ 12 på natten, vi bara... Ja, och nu då? Mitt ut ingenstans. Vi går och knackar på, då kommer den med jävla julastan. Som bodde med traktor som kommer att dra upp oss. Man bara, ja! Lagom tur. Jag ska göra en liten hälsning till Sebastian Holm. Har följt mig väldigt länge på YouTube. Det är Rickards polare här. Yeah, boy. Så, hej till dig och tack för att du tittar. Jävlar, här var det en drickare ute. Rövknull! Det gick lika bra igår när du skulle köra. Fan! Så gör du hellre jävla... någonting på mig. Tror du har servetter då? Hur jävla många servetter du tar? Ja, men jag fick ju med dem här. Ja, duktigt. Så Nelly! Vad? Vad skulle du butta bilen för? Coolt? Nej, nej, det är det inte. Det är inte så jävla coolt. Jo, det är kul i början. Gick en vecka kanske. Sen gick det på farlig vägen? Prosit. Det där kommer komma upp på YouTube. Lätt. Lätt. Wow. Han sitter och filmar just nu. Jag drar på Breahäng här. Ja, Breahäng nu. Koppla och gasa. Sparka koppling. Gasa ner. Vi har gasa ju för fan. Du ska kopplingsdumpa, du ska gasa fullt. Och sen dumpa kopplingen. Ja, men jag hade för hög växel. Nej. Jo. Nej. Silverklint borde fan köra på, han kan fan slå på. Ja, det var jävla. Då kom vi upp och tog dörren. Vart ska vi nu då? Jag vet inte. Är det för basaloppar eller? Jag vet inte fan alltså. Nej, jävlar, kommer de på led och kör dem? Ja. Då lägger man ströget. Lugna i det då. Oh, det är här nu vi ska. Ladda på nu. Bara ös. Fullt ös med en plats. Okej, okay, kommer jag dö nu? Kanske, vi kan gå igenom. Okej, okay, jag hoppar ut. Nästan. Ja, det är lugnt. Jag har ingen aning hur den här banan går. Den är jävligt stor i alla fall. Förhoppningsvis går det bra. Ja, jag kommer inte dö.
Eller jag som visar grejer på hjulen. Ja, eller hur? Stan. Ska inte du komma rast på kunden? Nej, vi har fem ungdomar döda. Här är det lite skrajsen här. Aj. Är det sånt du varnar med? Va? Va? Är det sånt du varnar med? Sånt du älskar. Kom på ställen, men gud. Genom första lagret. Nej, vad var dubbelis igen? Ja, men här... Det är ingen dubbelis här, va? Jag sa att det är ingen dubbelis i Alvik. Nej, ni säger att det inte var dubbelis. Det har jag inte alls sagt. Ja. Här kan det säkert vara dubbelis. Han var vackert, jag går här. Ska jag snöpa han? Alltså, vi kommer mot det. Jag håller dörren uppe så att jag kan hoppa ut. Du köper en ny bil till mig om vi går igenom. Vi klarar isen. Går vi igenom och överlever så kan du få min 740. Gött! Kör du! Åka med Jag sa det var att vi slår ner diket här, jag sa det. Jag har huvudvärken. Slår du huvudet i taket eller? Vad säger du? Du är ute och puttar. Ja, vi ska åka därifrån. Fan vad snygg. David fixar det där själv. Det är handskarna som gör det. Ja, men då hoppar jag in igen så här. Vad fan är min? Nej, vi heter Rickard. Du kan fortsätta putta David. Men det beror på hur många det är som ska. Alltså hur många är som ska med till... Ja, de i 240 ska väl åka med i här och den andra bilen, så vi kan inte sitta och åka 60-50 dit. Nej, men då är vi typ överfulla bilar. Ja. Alltså tyvärr, vi har typ överfulla bilar. Tyvärr. Ja, jag går ut. Tjena, tjena vloggen! Hej! Nu blir det Ica Maxi strax imorgon! Alltså, jag är jätteblöd! Det här lär ju in på vloggen. Ja, det här måste in på vloggen. Alltså, det är särskilt vloggen. Ja, vad ska vi göra? Vi kanske ska slå på ljuset. Rickard. Ja, den är så jävla snygg alltså. Nelly, kör nu då. Utan PS. Nelly. Var ska vi? Ica Maxi i Mora. Mora? Vad ska vi till Mora göra? Ica Maxi i Mora. Vad ska vi till Mora göra? De ville till Ica Maxi och skulle leta efter stora negerbollar. Va? Ja. Stickar. Den var känna på din rygg. Hallå? Nej, det var inte kvar. Fuck. Vadå? Det var han fetade. Han fetade på den och klistade på den lappen som var här. Har jag haft den? Åt nu då! Det är så mycket du vill. Ja, eller hur? Smaka! Det är ju fan handsprit.
nästan 10% från handsprit eller något ju. Luktar bara handsprit. Men smakar den då? Lite ska grann. Ska vi tvätta händerna? Lite grann. Hallå, har vi tappat en bil? Ja. Var det något starkt då? Ja. Punkten. Den är fan inte god alltså, ren. Det lär ju blandas ut lite grann. Ja, jo. Blir du omkörd med mig? Fan vad du brände gött då. Ja. När jag badade isvak så bara tog jag den här och drack efteråt. Jag tog över vloggen här och nu. Vill du också smaka eller? Nej, du, det är lugnt faktiskt. Vi ja, ni får hade med en vodkalask och gick in på Zed precis då. Ja. Jag kan smaka. Kom en liten tår så. Fast du får ju ta ännu större klunk nu, nu vet du hur smakar. Nej. Jo, kom igen. Det blir kul. Nu blir det inga mer klunkar sådär. Får du 20? Nej. Du får 20? Får jag 20? Ja. Om du tar en rejäl klunk. Men inte alltså. Just nu. Jo, nu på en gång. Du får nej. 20. Jag har 20 på mig. Det är inte värt. Här. Nej. Ja, nu ska han också betta lite här. Vad ska du? Jag tror fan inte jag har några pengar. Jag har lite biltema kvittan. Vilken tur då. Donkelkuponger. Nej, hur fan. Jag är så jävla lätt på verkar då. Ja, Yoshi, smaka nu då. En klunk. Nej. Sen är det bra. Ingen mer igen. Tar man en rejäl klunk så fan märker man typ direkt. Alltså. Ja, då blir man full på en gång. Det är klart sen. Jag måste ha min bil! Hur bra kliva ur det där? Han ja, träffar. Ja, men får lite svårt när det skumpar. Försiktigt. Då drar vi då. Vänta, det är ingen bil på tappen. Nu har vi något att banka ut när vi hoppar in igen. Jag menar det, liksom, det är ju två på din motorga. Ja. BMW snabbar. Åh, oh, aj! Yeah! Ja, han snurra. Rundball. Det där var dåligt. Ja. Får jag något mer sånt där i håret? Kommer 940 när jag lägger ställ. Det blir lite orätt den här grejen. Det är pinsamt. Men ska vi lägga Ica Maxi Strög på i Mora då? Se om de har några mega chokladbollar här då. Oj! Varför får vi? Rakt i huvudet. Aj! Jag vann 30 kronor innan. Sänker. Cool. Jag känner att du kan få pungsparen snart. Kolla, här kan man rita och käka bananer. Jag gillar banan. Barn i bött. Bött. Ja. Vad fan har de ritat för någonting? Åh, jävlar. Det ser ut som man kan misstolka det. Jävlar. Ja, det... 9-11! Fan! Fan lilla. Hur fan öppnar du banan? Åt rätt håll. Smak för. David, vad fan gör du? En hatt. En hatt. Bra där. Jag ska sätta på den på den själv. Nu blir jag fin. Nu ska jag gå runt. Jävlar, swag. Hallå. Har du min hatt? Fel storlek. Ja, de hade ingen större papper. Du får sätta den på så här. Oj, nu, perfekt. Jävlar, ingen annan. Vänta, jag fixar. Så går du inte käka banan. Oj, nej. Hallå, jag vill inte ha banan på huvudet. Jo. Sill upp han i taket. Hallå, jag har inte mitt lägg med mig. Nu är det så att jag är lite över vloggen. Jävlar. Här är Ica Maxi Strike. Ja, vad säger du, Nelly? Ica Maxi. Vänta, nu måste jag följa ut den här kameran. Nej, jag vågar inte. Jo, nu. Ica Maxi Strög. Men hallå, jag är inte mitt lägg. Jag hade grusfickan. Köla då!
Ansiktet. Nej, du ska trycka ansiktet. Vem vågar sätta ansiktet? Ansiktet. Det är du! Nej, kom ut, ljus och se på dig! Nej, kom ut, du måste filma! Då kan du ju stoppa ansiktet också! Det känns som en postkärring! Nelly, nu kan du ju lika gärna stoppa ansiktet i ögonen. Stoppa huvudet nu då, så kör han på dig! Du på dig själv, Nelly! Ja, ta bort luvan och så drar du bak håret! Så kan man köra på det, sätt huvudet framför! Nej! Jo, gör det! Vad gör du? Skit! Jo, men det är mycket roligt. Du får inte stoppa ansiktet. Sätt huvudet framför. Sätt huvudet framför. Sätt huvudet framför. Det är hela jag som måste ta. Nej! Nej, vad gör du? Sätt din hår i luvan. Nu, kom igen! Nej! Åh, har du stått? Till och med det! Kom igen, förberedd här! Fram i rad och kött här! Närmare, nej! Kom igen, det är kul! Kom igen, det är kul! Igen, fan vad underbart! Nej, det var inte bara skitbart! Jag tycker inte! Varför väntar du dig? Jag har typ bränt bort mina... Jag har typ bränt bort mina ögonbryn! Jag ska vara fan! Du får lite där! Sjölan nummer 3. Ja. Sotan! Ja, Sotan nummer 3. Micken är på. Bra för fan. Var ska du hoppa? Han ska göra en backflip. Nej, från skuffen. Han ska göra en backflip. Håll i dig. Håll i dig. Droppa. Då är det droppa. Håll i dig. Brukar jag så här. Håll i. Ja, han är lite konstig nu. Håll i dig. Vad tyckte du om i drive-thru då? Va? När du stod och pinkade. Vilken drive-thru? Den som är där de åker förbi. Det är inte min drive-thru. Nej, men det är donkad. Oj, jävlar! Du jävla kung alltså! 681 personer! Vad fan, men du får gå med då. Vart är mina cigaretter? Hallå, vill du göra det igen för kameran? En gång till! En gång till! Hjälp honom att lyfta upp stolen på huvudet. Är det bra med? En gång till! Aj, min fot! Vad heter du? Vad ska du göra? Give me five, man. Yeah! Yeah, boy! Vad fan gör vi här? Vet om det alltså? Jag vet inte. Nej. Det är fan varmt ute. Nej. Det är sommar. Har du druckit Virvalge? Nej. Då har du visst det. Vad är det? Den där 80% här jäveln. Ja. Ja, det är därför du är varm. Danne! Nu ska vi köla den! Danne, kom igen! Danne då! Ska vi köla den? Du har blivit kölad! Du är bara legend! Nej, inte så jävla nära!
sjuk helvete! Vem ser det här? För att jag tappade dig. Jag gjorde ont i handen. Nej, jag kan inte ta dig. Tjena! Kan ni köra då? Ja, kom här! Lillen! Nej! Kom i livestreamen! Nej! Det är manuellt. Det är bara att trycka. Det är bara att köla. Tryck på gasen. Nej, vänta. Lillen! Kom här, jag ska köla. Tryck! Mer! Köla då! Svart. Japskörl alltså! Det är inte min Facebook, Danne. Nej. Vlogg och livestream! Danne, du måste live vloggstream! Danne, du måste vara med på vloggen när du blir kölad av en japsare. Jag tycker inte bli kölad. Jag kan bli kölad. Är det vloggen? Det är vloggen. Ja, jag mår så just som en hockeybög, men jag kör 740! Hörru! Keps och grejer! Ja, men vad fan! Det är ju fan svart här, såg jag nu. Jaha. Vad vill du? Vad ska jag göra? Det är Isses. Vad fan är han då? Där är han. Här är han. Det är fan främt. Japs. Det är grejer det. Det här är snutra. Nej men vad fan. Japs. Japs. Japanska bilar. Jaha, är det sant? Det är så här japsdämpel. Nej va. Nej, inte japansk Volvo är fan mer. Nej va fan. Du har ju en japansk bil här du. Men det var inte mer än att det skulle bli så. Nej. Ja, då blev jag lite besviken då. Jag trodde han var en japansk grabb också, han. Nej. Nej, ja. Han vill ha bäst 740. Han har i alla fall en japs. Daniel! Ja. Vem är de vloggen blir jag glad? Ja, här. Om vi vrider kameran. Vad fan ska jag säga då? Har du någon att säga då? Ja, men det är det han sagt. Ja, men då är du med. Ja! Ja! Han vill bara att du ska ta med den. Ja, men då tar vi med det i alla fall. Pulla Danne till kameran. Ja. Det har vi hört ta med förut, det. Eller hur? Ta med det. Vi har åkt typ 20 mil för att träffa den här jävlen med. Då måste du ju komma med på vloggen. Ja, men lite så. Ja, för fan. Det tar vi med. Oj! Tjenare grabbar! Tjena, tjena! Hur är läget? Jo, det. Har du något att säga till vloggen? Öl är gott, eller? Öl är gott. Det borde ni testa på. Det gör vi. Vad är det för öl? Fagerhult. Är det bra, eller? Jajamän. Det bästa det. Håll stumt. Jajamän. Ja, vi åker KSN livestream. Vi bjuder chauffören i livestream. Vänta, ska vi åka Nissan? Ja. Men då bjuder jag. Jag ska bara blanda en grogg, ja. Förlåt att det blåser på live när man är ute, men vi kan inte hjälpa det. Ja, kom då! Jag måste bara blanda den här, ja. Danne, vad händer nu? Jag ringer den på Snapchat. Lägg av och ringa på Snapchat. Nu håller jag på att blanda den här, ja. Ja, jag vet. Nya groggen är monstergrogg, ju. Ja, jag... Daniel, är det så vi ska ta slut på all din viruvalge? Nu ska jag göra så här. Vi har en monstergrogg. Lillen tar med livestreamen, sen ska vi åka Nissan Japs. Främt. Genom Donken Driven och så ska jag bjuda på cheese. Ska du åka flak? Donken Driven är inte öppen eller? Ja. Ta med liven så ska vi åka Japs. Vem då? Ta med liven så åker Japs. Vem då? Är det vloggen eller? Det är vloggen. Ja, tjena! Har du något att säga? Ja, jag åker duett. Svart. Matt svart duett. Fan bra. Fina grejer vet du. Mm. Vi måste dra med alla på ett stag. Är det där Daniel Kivikligt? Ja. Ja, vad bra. Han skulle bjuda mig ett mat till nu. Han är ett jävla kung där, men det är bra. Daniel! Vad gör du? Vem fan är det som taxar på mig? Vi åker nu då. Danne! Ja, nu åker vi. Danne! Spiller grogg på mig. Vi pratar med dig. Va? Kom. Danne, kom hit! Vad är det för fan? Vad säger jag nu? Hoppas ska jag prata lite med Danne. Va? Hoppas prata med Danne. Jaha. Har du något att säga på vloggen? Ja, vad händer då? Vi ska ströga. Ja, det är det som ger här i Mora. Ja, det är det va? Ja. Vad dricker du för något? Jag dricker Crush. Ja, Halmstad Crush. Det är ja, klassiken. Det är det som ger. Den är så jävla äcklig tycker jag. Tycker du? Ja, jag tycker det. Hellre jordsgrogg alltså. Jo.
Det ska vara cider. Det ska vara juicegrogg. Nej. Eller monstergroggen som Danne drack nu. Den var fan grym också. Är den grym? Den var riktigt grym. Jo. Jag håller mig till cider, ja. Ja, men lite så. Nu ska Micke laga mat. Det gäller att man har en turbo som man kan värma maten på. Micke, var ska man placera den för bäst... För bästa effekt? Exakt. Alltså, så nära turbon och grenrör så nära som möjligt. Men du får inte ta den för nära, för då blir den ju well done. Ja, liksom. Det vill vi inte ha. Vad rekommenderar du en placering då? Alltså, förut så har vi ju tejpat dem här. Ja, men då smakar den ju olja och skit. Vad ska vi lägga den? Lägga den här på. Nej. Nej, lägga på båten. Nej, det ska inte bli så grillad. Där har vi en bra plats. Där sitter allt stabilt. Där har vi det. Ja. Och nu när det här är på plats, hur vet man när den är färdig lagad då? Liksom? När den är färdig, då tar den in det i kupén. Det är så? Ja, det är som mikron plingar liksom när den är klar. Då fan vad fränt. Luktar det Gorbis i bilen. Och då är det bara att stanna, öppna huvuden och plocka ut den. Då vet man att nu nej, är det middag. Han lagar Gorbis. Ja, men då. Man behöver inte paja bilen för att man öppnar huvuden. Nu är vi tillbaks på Donken igen, för vi ska träffa Fredde om en liten stund. Vad dricker du, poppa? Va? Dricker du? Jag dricker, vänta, ska bara skruva på korsen. Jag dricker Sinerbrydshoff. Det är ju long drink, va? Extra, grapefrukt. Den är på 5,5%. Den är väldigt god. Man känner de här aromerna. Lite allt möjligt där, va? Men det går inte att få tag i Sverige, Estland eller på Finlandsbåten. Och ungdomar, om ni hittar, drick inte. Om ni inte är 18. Du rekommenderar det? Nej, jag rekommenderar inte om man är under 18, okay. Vill säga. Annars? Nej, jag ska vara tyst. Finland, Estland. Ni hittar den där. Tack för mig.